Ja, jag heter Per Fyr, är 25 år och spelar anfallare. Kommer närmast från Kvarnsveden, Borlänge lag. Och jag ska provspela med VSK den här veckan. Ja, hej, hej! Dennis! Bra, bra! Håll upp! Håll upp! Håll upp! Ja, det var ovant med tempot, det måste jag säga. Det märks att det är en annan nivå man har att prova på än. Och du får ju ändå några dagar på dig, så tror du att du kommer att komma in i det då allt eftersom tiden går? Jag hoppas ju att det ska bli bättre och bättre såklart, och att man vänjer sig vid tempot och orkar mer och kommer in i det. Hur har bemötandet annars varit från föreningen? Du var ju här och besökte oss också när vi spelade derbyt, eller hur? Ja, det stämmer. Det har jag ingenting att klaga på. Mycket bra för att säga det. Man känner sig välkommen och bra omhändertagen. Ja. Och laget då? Alltså både på plan och utanför plan. Hur har du hunnit uppfatta det än så länge? Ja, det är inte så mycket som jag har sett så att säga. Så det är väldigt svårt att göra någon bild redan nu. Men det är, ja, är positivt tycker jag ändå. Lite märkligt negativt än i alla fall. Ja, vad fan är här? Vi har ju fått höra väldigt mycket gott om Per. Han spelar i en klubb uppe i Dalarna. Jag har en hel del kontakter där och scouter som hjälper mig. Och jag har hört en hel del intressant om han, och jag har varit själv nere och kollat på honom. Det finns vissa egenskaper som jag gillar som jag skulle vilja se i den miljö vi har här i VSK fotboll. Därav att han är här nere. Om vi tittar på din tid i Kvarnsveden, du lirade division 2 förra år och gjorde nästan 50% av lagets mål. Hur var den säsongen i åktur? Ja, det var tråkigt att åka ur såklart. Även om man gör... Det gick ganska bra för mig och jag gjorde ett par mål, så är det aldrig roligt att förlora så pass mycket som vi gjorde. Man vill ju hellre såklart hänga kvar. Speciellt med det laget som vi fick där nu, så går väldigt bra i trean, så hade det varit roligt att få vara kvar. Är ni rent av bättre i år eller? Det tror jag. Det tycker jag. Absolut. Så säsongen i trean, hur har det sett ut tidigare som du sammanfattar både för laget och för din del? Det har gått bra både för mig och för laget. Vi har 7 vinster och 1 förlust. Gjort 10 mål själv. Så. På hur många matcher? På 8 matcher. Så. Vad är hans egenskaper då som är så intressant? Han är en väldigt bra targetspelare. Han är väldigt bra i boxen. Stor, stark. Bra huvudspel. Så det är det han är bra på. Men nu är du alltså här och tränar. Vi spelar i division 1. Hur går dina tankar kring din fotbollsframtid och att sträva upp den? Ja, det är klart det är roligt när man får sådana här samtal, man får komma hit och testa lite högre upp. Så det är klart att jag ska göra allt jag kan för att försöka ta den chansen. Du kanske har lite koll på Norrättan eftersom både Brage och Dalkurd har spelat i den serien. Hur skulle du se på att få spela just VSK fotboll i den serien och flytta till Västerås? Ja, om du kommer till det så skulle såklart det vara roligt. Det hade varit kul att möta kurderna såklart. Man hade ju någon träningsmatch tidigare, så jag har fått vara med och provtränat där förra året, så det hade varit roligt att spela om dem. Det hade varit roligt.